Vi har just förbättrat pensionen för de som har jobbat till låg lön. under ett helt yrkesliv. Vi har förbättrat pensionen på flera olika sätt, men det finns grupper som, som verkligen har hamnat efter, som har väldigt låg pension, som har slitit ofta i hemtjänsten. Många kvinnor som är äldre som har en väldigt låg pension. Nu ligger ett förslag på bordet som kan göra verklig skillnad redan nu i augusti. De här Pensionärerna kan inte vänta. De behöver pengar nu för att klara det här, så för mig är det här frågan inte bara en fråga om kronor och ören. Det är en fråga om respekt.